En ek. Vi kommer köra ett 15 minuters träningspass idag. Och varför ska man träna, Eva? Hon blir pigg och glad. Och hur mår man om man inte tränar? Så vi vill såklart uppmuntra att träna och peppa att vi kan träna tillsammans live just nu. Och kan man inte träna live just nu med oss, då kommer det passet att spara steg. Man kan få en träna då. Glöm att representera vår kamerakvinna Sara. Hej!
med mig. Så tänk att hon har en guldmedalj. Vi vill visa kameran. Titta dit och sträcker på oss. Snyggt. Och här till lite varm. Redo, då kör vi. 10, 7, 8,
den. Tack för oss, så syns vi om 2 veckor. Hej då! Hej då!